någonting. Ser du planka med, tror jag? Oj! Här, håll i kameran så får jag åka. Eller vi går upp och åker. Ja! Jag först! Jag först! Nej, jag först. Jag blir först! Alltid först! Oh my god. Först eller sist? Reglerna! Och kallt. Isabella, har du aktat dig? Ja, jag är redan uppe. Okej, nu åker jag. Jag ramlar ju! Aj! Hur var det? Jag ramlar ju! Hur var det? Ja! Jag ramlar ju! Oh my god! Jag ska åka på full fart. Ja, vad det var dumt! Okej, om jag undrar så var det mitt skratt som var lite roligt. Iskallt här. Ska vi åka? Men det är kul. Så börjar jag fryser. Nu är jag snart ingen batteri kvar så nu måste jag skynda mig. Är det klart här? Okej, jag åker nu. Är ni beredda? Nu åker jag. Aj! Jag ramlar ju. Det går så bra. Jag ramlar ju framåt. Hejdå!